frid och ro. Jag kommer ut på det! Sluta det! Det tror jag! Det är jättefarligt!
är så jobbigt att slita och släpa för ingenting och eleverna bara tjatar för man står i skolan. Nej, det menar du inte. Men lönen då? Hur är det med den? Vilken lön? Den är så obefintlig att man knappt har en kopp kaffe. Den ska gå till ett nytt klistermärke. Det är så fint att jag har klister över hela skolan. Nej. Vad står på det då? Vi kan inte leva på lovord, tror jag det stod. Jaha. Och förresten har jag tänkt köpa en ny skoter, en Yamaha. Det är enda skoter som finns, eller hur? Ja. Men tyvärr så räcker ju inte min obefintliga lön. Jag har inte ens råd prenumerera på skotertidningen, så jag får låna mina elever. Nej, det var ju snällt. Men Torben, vad är du nu då? Vad ligger du här bakom för? Kom, hjälp mig. Hjälp mig att bära in dem då, och mina skötare. Har du ont nu igen? Vad har du gjort illa din rygg nu? Hur var du det? Jag förstår inte detta. Dessa karar. Man kan ju aldrig lita på kararna. Vet man att jag tänkte att sjunga en hyllningssång till han. Men jag tror han ligger här bakom och lyssnar. Men nu ska vi i alla fall sjunga sången för han. Mina löjkandar! Snart så närmar sig skolstarten, ni små genier ska också bli nio. Kämpar, strävar att få poäng, pluggar som katten, ja även på natten. Vart tog den stackars lilla Tobbe vägen? Ingen som vet, jo jag har smet. Fram för att slippa alla oss elever, att en sån koloss flydde från oss. Tobbe, nu så har du blivit far till en lilla typen som målar och kryper. Räkna dagarna som försvar. Hur styr jag livet så du stora klivet? Men vad gör du sedan när den lilla skriker? Ta nu och se i blöjan ner. Ropar du då på flugan och sen smiter. Älskling, hon sket en massa smet. Håret trånar och faller av. Tonårsfasoner och gräl till miljoner. Hoppas du tränat ditt trumma. Det lär du behöva, ni kommer bli döva. Hårdrocksmusiken nickar över taken. Ta då det lugnt, andas ej tungt. Minns att det är fler än du som är vaken. I denna natt många fått natt. Glöm då aldrig den turdagen när du i sängen tillsammans med vännen utnyttjade naturlagen. Tog av dig hatten och pajsen på satsen. Tack för ditt bidrag till vår barnförening. Ett litet nyp blir till ett krig. Du fixar så det finns jobb för dig framöver. Det gäller vara smart, jobba med fart. Och nu så tror jag att... Var, vilka är ni? Var är ni här? Vad tänker ni göra? Ni står inte i mitt program! Vatten! Varför? Stänger ni vatten på min publik? Hacka min publik! Jag kan faktiskt bli arg, riktigt arg! Så ge mig bort! Ge mig bort! Så, inget vatten här! Så, ge mig! Så, ner så! Och där är trappan! Kom ner där på! Jag får verkligen ursäkta. Men nu, vänta ett tag. Jag måste kolla mina papper. Jag tror att, vänta ett tag. Men jag trodde jag hade glömt att ställa om klockan fast jag egentligen hade gjort det. Jag ursäktar så väldigt mycket. Ja, här har vi i alla fall Olle Lundar! Får jag bryta? Intervjua dig? Vänta ett tag.
kvar där. Vad tänker du göra, Olle? Vart ska du nu gå? Jag ska intervjua dig. Spotta. Spotta eller svälj. Genast. Spotta eller svälj. Du gummi. Jajamän. Spotta eller svälj. Genast. Tack, det var bättre. Är du klar nu? Ja. Kom och sitta här då. Nu vet jag inte vad jag ska säga. Nu vart jag så överrumplad. Har du något förslag? Ja, jag hade tänkt att vi kanske skulle sjunga en liten sång. Ja, men det vore väl trevligt för här då? Ja, vi kallar den för Fiddly Bom Bom. Men nu är det så, jag vart ju försenad så jag glömde gitarren. Men det går säkert bra ändå. Ja. Den börjar så här, ni följer efter. Den börjar så här. Fiddly bom bom, fiddly bom bom bom, fiddly fiddly little bom, fiddly bom bom, fiddly bom bom bom, Marlena Ivarsson! Ni vet ju alla hur viktigt det är det här med sex.
Är inte det här studio 6? Här är studio 1. Ursäkta, men du får gå härifrån. Det här är mer publik. Det är jag som bestämmer. Ja, men även lilla stumpan, nu menar jag att jag ska ta och sjunga en sång för dig. Hej då, tack för det. Stumpan! Mm.
Ja, man ser att nyheten har vattnet, sa du. Ja, men tyvärr, ni kommer för sent. Det var någon som sa det, mina. Thank you.
rikeslag. Och hos Maja har vi lärt oss att om helhet, syn och din, byggd av blöjor har vi lärt oss med en smula sympati. Ja, nu är det slut på denna tiden, jag är färdigt inom kort. Nu får strandskolan vila, nu ska hela nian bort. På min torp har väl och några kanske fäller något tårt. Nu är det slut på denna tiden, nu ska vi ut i livet gå. Viveka och Anki har försökt få oss att laga mat, men som ni förstår så brände livet mycket, det är klart. Våran Tommy har försökt att lära oss att spela boll, men med oss i VM-laget skulle Sverige kamma noll. Satsar man.